Det här är Paradrätten julspecial med Sofia Dalén. Och Kalle Möller. God jul. God jul. vi ska göra jag är så hungrig. Ett haveri igen. Nästa avsnittet. Då stod sommaren för dörren. Och vad står för dörren nu? Berätta julens klockoring. Hej, tänd nu alla jul. Ska jag äta skagemacka på jul? Det här är verkligen jul. Den svenska fisken. Innan det lagas mat så börjar vi äta den här gången. När det lider mot jul, det lider mot jul. Okej, skål. Skål, skål. Oj. Oj. Det är en sån macka man får sår i gommen av. Vad mycket smink du har här. Jag och Sofia, vi har ganska mycket utvecklingspotential i vår vänskap. Jo, tack. Jag tror just samarbete är ett sånt område. Är det här en intervention eller? Ja, så därför har jag tänkt att därför har vi samlat din familj och vänner här, för du är så vidrig person. Ska vi sätta samman ett pepparkakshus? Du och jag. Hur gammalt är det här pepparkakshuset? Alltså jag köpte det till typ Camilla gamla. Hamid eller något, men hon hade annat för ett år sedan. Nej, Harry tror jag. Harry kan det vara. Ja, jag har varit hemma här så många gånger under året och var så sötsugen alltid. Jag går ju alltid i dina skåp. Mm. Och det var så sugen många gånger att bara ta ett bett av taket. Men det var som ett tecken från Gud, fader allsmäktig. Att jag inte har gjort det. Jag har aldrig satt ihop ett pepparkakshus. Nej, du har väl folk till sånt. Och vad är det här, Kalle? En liten överraskning från mig till dig. God jul, Kalle. Vad är detta? Ska vi ha så kul? Pablo Escobar. Sponsrade oss. Nej, hon får inte säga det. Nej, men han lever ju inte. Om man inte väljer att göra sin pepparkaksdelar till huset själv, som vi har valt att inte göra. Nej. Vad behöver man då mer? Man behöver? Florsocker. Som man har till? Glasyren. Kristyren. Kristyr om det är äggvita i. Glasyr om det bara är vatten och lite ättika kanske. Har du ättika, Kalle? Ja. Ja. Det är väl mot alla mjölbaggar här hemma, eller hur va? Och vad är det här då? Och lite nonstop. Vad har man det här till? Socker till klistret. Ja, jag trodde det var samma. Så att klistyr, man har socker, ett klister. Nej! Och ett för att det ska vara fint. Det här kommer vi inte sätta ihop något med. Mm-hmm. Har du jobbat med konstruktion någon gång, eller? Nej. Mm. Hallå, kolla här. Man kan ha gelatinblad som fönsterglas. Det har inte du hemma. Jo, det har du kanske visst. Du gör ju glass ibland. Nej, det lider mot jul. Det lider mot jul. Jag har sett det här. Men jag vet att det finns. Om du börjar göra kristyren. Men jag ställer mig upp först. Det kan ha tagit slut. Alltså, kan du tänka dig vad gulligt, Kalle? Att man limmar på små fönster. Varför är de så här fint mönstrade? Är det någon som vet det? Jag tittar in till den lyckliga familjen. Jag är flickan från Svavelstickorna. Här är Kalle när han var liten. Han tittade in hos alla andra som umgicks. Och du stod där ute barfota på Östermalmstorg. Eller hur va? Det enda han hade på sig var små, små kalsonger av guld. Jag förstår florsocker... Knarket. På en psalmbok. För jag tycker att vi ska gå i kristendom i det här avsnittet, Kalle. Mm. Du gillar ju också kyrkan väldigt mycket. Mm. Sluta, Kalle. Varför är det inte kyrkohistoria? Sponsrat av Svenska kyrkan. Det är min dröm. Det här är paradrätten. Huvudsponsor, Svenska kyrkan. Swipe upp här för att lägga din kollekt. Det här är inget bra. Det här förstör videon, Kalle. Men du kan ju inte ens julevangeliet. Utmana inte mig. Utmana mig, Kalle. Men du, hon är inte... Alltså, vissa saker. I den här tiden utförde kejsar Augustus ett påbud i Rom. Nej. Om att hela världen skulle... I den tiden utfästade kejsar Augustus ett påbud om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första, första skattskrivningen när Quirinius var ståthållare i Syrien. Just det. Och sen då? Davidstad. från Nasaret i Galileen till Betlehem i Judén. Det var dags för Maria att föda. Nu börjar vi. Vad ska vi göra? Och det är vatten i. Nej, det är farligt. Det kommer sprängas. Jag är så rädd för att smälta saker. Aha, och? Sluta vara kaxig, Kalle. Ska det bara värmas? Ja. Utan något i? Ja, Kalle. Har du aldrig gjort pepparkakshus? Men du kommer ju förstöra bästa kärlet från vargen. Nej, för det är en tjockbottnad kastrull från vargen och tor. Hur varmt då? Ta på 3-4. Aj, min mun. Stoppa in den i munnen. Jag som alltid varit intresserad av arkitektur, särskilt arkitekturhistoria. Snälla. Vill då se om vi har det här huset i form av ett tempel. Eller om det är mer av en lägenhetshus i
Rågsved. Här har vi alltså en... Det är bara Stockholm som säger stuga på landet. Alla andra säger sommarstuga, men ni säger landet. Alltså det är så vidigt sagt. Det här har vi en, jag gissar att det är en husvägg. Ulrik, håller med. Nicka, du är från bästa Skåne liksom. Här har vi en till husvägg. Klippan i Skåne. Här... Vi ska till landet. Usch. Här har vi en gavel. Och här menar alltså Svedalena att man kan få in lite gelatinblad i fönstren. En gavel. Och här har vi en gavel till. En gavel. Och det här, vad är det? Det där är långsidan. Det här är taket. Tänk om det saknas delar nu för att du har vänt och nibblat där. Efter att du har haft sex med olika människor. Och blivit lite sugen på något sätt. Med kryddig karaktär. Du ligger och nibblar på ett tak med någon älskare liksom. Från Brasilien eller Egypten. Nibbla. Och du nibblar. Bjäller klang, hörde stingling lång. Hej. När är jul i psalmboken? Runt 100 är jul. Oj. Jag tror att till exempel gå Sion, din konung att möta, Jerusalem gläds åt din Gud, strö palmer på väg för Messias och längtan sin längtande brud. Hej, hej, hej. Var glad, var glad, var glad i din Herre och Gud. Sponsrat av Svenska kyrkan. Skriv in här om ni vill sponsra oss. Åh, oh, vigsel. Åh, oh, min dröm. Varför vill ingen gifta sig med mig? Är jag så vidrig? Jo, det är jag. Ingen vill sätta ett ring på mitt finger. Ingen, det finns ju bara ett alternativ. Du ljuger, Kalle. Du är så upptagen. Tillkommer ditt rike, sker din vilja så som himlen såg på jorden mot dagliga bröd. Giv oss idag och förlåt oss våra synder så som oss vi förlåta dem som skulle vara. Och inte ett stycke präst, därför att det är så råd och tillriket ditt. Makten här är det. Amen. Åh, oh, Jesus Kristus just nu. Hallå, du måste vakta sockret. Fram en träslev, Kalle. Andra lådan. Träslev aldrig i livet. Ska jag förstöra en träslev? Men ska du bränna dig då med metallen? Oj. Det är ju frack, Kalle. Högtidsdräkt. Och visa dina manchetter. Det här, kolla. Motorsport. Kalle gillar ju... Eller hur, va? Kalle gillar allt på fyra hjul. Han har så här fetisch som... Det här är Kalle, han är ihop med en Opel Corsa. Ni vet, outsiders, ni kommer ju ihåg den här kvinnan ihop med Berlinmuren. Men hur ska man, hur tänker du sen? Vad skönt liksom, och gnugga sig mot en Berlinmur. Nu håller jag på att värma socker. Ja. Menar du att socker smälter kemiskt vid en viss typ av värme? Vad kemiskt? Alltså, byter det karaktär? Försvinner kristallerna sluta ut? Sluta spela dum, Kalle. Allt går att smältas vid rätt temperatur, som jag brukar säga. En sten, en människa. Allting kan smälta vid rätt temperatur. Det har jag tänkt fel. Ja. Nej, det har jag inte. Det kommer smälta, men det är jävligt då, inte svära, förlåt. Då är det varmt. Gud, det är elegande. Det får inte bli bränt, för då kommer det smaka. Det ska smaka som i Rasmus på luffen när de äter de här strutarna med papper runt. Gillar du knäck? Ja, så äter de knäck så här. Mm. Det är inte riktigt så i och för sig. Hälsa änglar, Krist är född till jorden. Och kom, låt oss tillbedja. Och kom, låt oss tillbedja. Och kom, låt oss tillbedja vår Herre Krist. Åh Gud. Nej, jag glömde tonarten. Ett barn är född på denna dag, ty var Guds glädjedag, och Herre Gud. Förlåt. Vi pausar lite. Så där, Kalle, nu känner du väl hemma igen. Och jag lägger min själ i bräckliga lerkärl. Var glad med din Herre och Gud. Kommer. Det här är jättevarmt nu, Kalle. Det här är jättefarligt. Ja, men du behöver inte skrika. Jag är en meter. Det är så att du inte tar det på allvar. Det här är min barndomsskräck. Det här, morran och mörker. Och det känns gränna. Polkagrisar, ja. När de står så här med en spik, du vet. En krok, Kalle. Ja. Berätta gärna för mig om gränna. Hur gör man nu en... Amalia Eriksson, hon uppfann polkagrisen. Ska vi göra kristyren efteråt? Och bygga det först? Jag tror det. Ja, för den... det här är ett kritiskt moment. Då tar vi bort den. Och så ska vi bygga på den här fina, bästa fatet. Bästa fat. Nu är det samarbete, det vill jag inte att du tar över. Nej, men det är jättevarmt. Du kommer inte göra några hastiga rörelser, för då kommer jag få brännskador. Och jag har redan massa eksem, eller hur, va? Kolla här. Okay. Eksem, äckligt. Nej, inte äckligt. Nej, vackert. Min vardag. Nu doppar jag här. Nu måste vi tänka. Jag behöver en
långsida. Nej, jag behöver en långsida. Mm. Vilken? Kolla. Den med dun? Nej, utan dun. Ta den. Åh gud, jag darrar verkligen. Här är fönsterbläcken uppåt. Gör man så här. Och så håller man där till den stelnar, eller? Tack, Kalle. Lär mig gärna. Men det är som svar på din fråga, Kalle. Precis. Åh gud, vilken perfekt fat. För att den är precis stort nog så att... Verkligen så här stråken av kola, typ. Jag kollar 90 graders vinkeln. Har du varit på NK någon gång och kollat på pepparkakstävlingen? Aldrig, varit på NK. Va? Var det inte där du döptes? Aj, bränt mig redan. Rör inte det här bruna då. Åh, vad kul att samarbeta. Usch, den här är så här mjuk för det här pepparkaksmaterialet är. Men den är... Nej, akta, nu kommer jag här. Akta dina fingrar. Då gör man så här. Oj, vad du... Oj. Men vi limmar. Fram här, doppa i. Jag visste att man ska använda gammalt, äckligt malätet hus. Och nu har redan saker stelnat. Åh, hur kan man vara kock? Pass, Kalle. Här, tass, bort med tassarna typ. Jag är tyst då. Ja, men... Gud, det här är redan stelt. Det går typ inte att limma i. Och så andra sidan. Vet du vad Harry? Andra sidan, först. Harry, han bara... Jag får en till peppir. Vi bara, vad är peppir? Han bara, pepparkaka. Peppir. Peppir. Man bara, är du från Island eller? Men gud vad fint. Akta dina fassar! Oj. Oj, aj. Men varför ska du röra på det? Du är som ett nyfiket barn. Nu gör vi kristyr. Kalle, en äggvita. 4 deciliter sån här knark. En tesked sån. Vispa. Ska vi knäcka ett ägg? Och då finns det en speciell teknik. Det gäller att vara snabb. I knäcket. Och jag lärde mig med en kock i veckan att man aldrig knäcker på en kant utan man knäcker på en platt yta. Och så håller man, öppnar man och så låter man alltid äggvitan rinna ner. Nu tog du också med en navelsträngning på den stackars lilla pippin. Mm. 4 deciliter knark. Har din guvernant aldrig lärt dig det här? Rätt. Jag tycker inte om att det är så mycket spill på det dyra sockret. Socker och socker. Berätta! Vi måste berätta om våra flaskor, Kalle. När jag och Sofia Dahlén var i Marbella. Och vi gick en härlig promenad längs stranden i liksom små spanks och tights. Och du vet, så här som man gör när man är i Marbella. Bara. Så satte vi oss och åt en god frukost, lite eggs benedict. Och då så sitter vi och pratar om paradrättens framtid och andra affärsmässiga uppgörelser. Då helt plötsligt så reagerar Sofia med sina intensiva ögon. Tittar ut på promenaden där vi såg folk gå förbi. Det var ganska bra sådär, möjlighet att se folk passera. Och så bara, nej men, där är ju Rolf Lassgård. Men, ja. Och sen fortsätter hon att prata. Och det var så jävla... Ja, det är inget kul i efterhand, det hör nej. Jag. Hur tråkig historia. Men det var så roligt. Men vi borde använda den så att de förstår nu resten av avsnittet. Ja. Jag är superkladdig av allt knark, sockerknark. Man viftar bort en stor händelse, men ja. Han lämnade mig igår. Men ja. Kul va? Nu ska jag vispa lite bara. Nu ser det ut så här. Före. Kommer. Ska ni fira jul? Berätta vad ni ska göra. Om ni har någon jultradition. Bibi och Benji sa ju lite det här med. Man är skilsmässobarn och... Ja. Jag är så privilegierad. Jag har ju alltid gjort samma sak i 31 år. Och jag har alltid varit väldigt provocerad på alla krav kring... Vi tar det sen. Kolla, han skrattar. Jag är inte en mobbare. Då räcker det till 2 eller 3 rullar. Vad gör du nu? Ja, för de som inte ser. För det är inte säkert att man gör. Så lägger jag i kristyr. Varför skrattar du? Inget. Kristyr är en ispispåse, ja. Men du, du sa så här förut. Ni har alltid gjort... samma sak på jul. Japp. Är ni också sådana så här, hon säger så här, men man ska vara tillsammans på jul. Det är väl det julen handlar om. Jo, men det har alltid provocerat mig så mycket som barn. För att allt sammanvarande förutsätter ju också främlingsfientlighet. Och det har alltid haft ganska svårt för. Nej, men traditioner som är normativa stänger ju ute så mycket människor som inte ingår i den heteronorma familjebildningen liksom. Ja. Och har varit så, man bara, vad är alla uteliggare? Vad är alla ensamstående? Vad är alla och så vidare? Jag menar inte att jag tror att alla har värsta gemenskapen och det är jättetråkigt.
Men då kan man kanske söka sig till vissa ställen där det typ så här. Det finns vissa initiativ, typ om ens man inte har råd att köpa julklappar. Då finns det vissa sådana initiativ där man borde, om man har råd med julklappar, kan lämna in julklappar till barn som inte kanske får julklappar. Och om man är i en situation där man inte kan köpa julklappar, kan man gå dit. Men jag är trött på julklappar. Ska vi göra de här nu? Ja. Spritsar du en liten. Vi tänder ett ljus i advent. Och den frusen är. Och det är jag som är glasmästaren. Och vi monterar. Vi tänder ett ljus i advent, och värmer. Det går ju ganska bra att jobba med dig. Ja. Du får bestämma. Vet du att Reidar Dahlén är min morfar? Varför stavar han sitt namn annorlunda då? Han vill inte förknippas med paradrätten, för han hatar dig, Kalle. Vad händer med julmusten vi skulle få här? Vill du ha ett glas julmust? Ja, tack. Vill du ha ett glas julmust? Men du som tittar kanske skulle vilja ha ett glas. Jag har en spaning. Frikyrkliga barn gillar inte kolsyra. Jag har en spaning. Dina spaningar, de är ju bara det är bara andra ord för fördomar. Nej, det är egen upplevelse på kalas. Frikyrkobarnen tog alltid mjölk eller saft. Skål, skål. Men, tre gubbar. Skål på mig själv då, för fan. Nej, men skål då, för tre fan. Gubbar från Ixekak. Nej, fett. Tre gubbar från pepparkak hela hej, de kommer till ham. Nom. Hej. Vem kollar på det här? Vem fan kollar på det här? Vad är det här? Men det närmar sig. Har du jobbat i 20 år i den här branschen för att sitta och göra pepparkaka med bilmanschetter med en jävla idiot från Jönköping som bara sitter och säger elaka saker till dig, Kalle? Var det så här livet skulle bli liksom? Det är det här lite som jag tänkte skulle vara agendan för dagens program. Nej, vadå, Kalle? Gör du slut? Nej, men kära tittare, det är jättestört idag. För idag är det faktiskt sista avsnittet av Paradrätten. Det är stort. Det är sant faktiskt. Kalle har gjort slut. Det här är ju två fönster också, ska de gå fönster? Nej, men det är inte fönster. Eller? Snälla. Du, det där är skorstenen, Kalle. Har du aldrig bytt ett peppir? Peppir. Nej, jag har aldrig. Isländsk pepparkakssås. Peppir. Nej, men vad gör du? Du kladdar ju ner mitt bord. Men, ja. Peppir. Nu kommer taket. Vad fult. Fy fan, vad fult. Förlåt. Alltså. Den är inte smält, Kalle. Du hade. Skynda dig nu. Peppir. Min peppir. Jag gör det. Nej. Ska jag inte dra en i mitten här bara? Snyggt. Och så där. Inte peppir. Och vi limmar liksom. Och inget peppir på. Akta peppir. Vänta, och så lite peppir. Okej. Aj. En sockerbagare, han bor i stan. Jag jobbar ändå med lera ibland. Ja, men det här är inte lera, Kalle. Det här är någonting man kan få 3 graders brännskada av, men nu är vi inte i Italien. Låt oss smälta lite till skorstenen. Min peppir. Gud, jag blir utbränd av henne. Det är du som är impulsiv, Kalle. Min peppir. Nu knäckte jag den för jag brände mig så mycket. Nej, det är inte sista avsnittet av paradrätten, Kalle. Du får inte ljuga sådär. Mm, så funkar mitt huvud. Jag kommer på honom 40 minuter sedan. Varför säger du så, Kalle? Jag tror att det är så. Du kör ett maktspel med mig nu. Nu ser du hur du har bakom kameran. Kalle spelar lamm, men han är egentligen ulv. Visst? Alla konflikträdda sitter hemma och darrar. Nej, men det är väl jättebra att de får se verkligheten. Nej, det är inte bra. I samarbete. Ska vi måla på vagen? Nej, blå färg neutraliserar det röda i ögat. Nej, du lyfter inte och håller på nu.
var det vår som är himlen helge åter innan och tillkommer ditt rika skid i miljö så som himmelen såg på en daglig bröd giv oss idag förlåt oss våra skulder så som vi förlåter när de skulle är och in och sitt och frästas ut och frästas och från tyken i dritt och matten och här det är ett veten, amen. Jag tycker inte om att du svävar här uppe med huset, Kalle. Du beter dig som en rebell just nu. Kan du lägga ner pepparpeppir? Mitt liv är så här. Mitt liv är ett fuskbygge. Allting kan fallera, liksom. Så kommer Martin till Mellin där och bara, du är en fuskbyggare. Kommer någon ihåg programmet Fuskbyggarna? Ja. Du är min peppir. Det är verkligen ett fuskbygge. Okej, vi dekorerar. Har du alltid varit så här på att samarbeta? Vadå så här? Nej, men som det är nu. Men hur är det nu? Arg. Arg, ja. Arg och vill ha en egen vilja. Nej, men... Ja, jag gillar väl, jag älskar väl inte grupparbeten. Fast jag tycker, när man tänker tillbaka på, för jag tänker också samarbete när man jobbar i team, typ i vuxen ålder. Typ när jag jobbat i klädbutik och sånt. Då älskar jag ju att jobba i team. Mm. Jag älskar inte det i skolan. Vilken roll tar du ett grupparbete i skolan? Jag vet inte, för jag är både sista minuten människa och duktig flicka och kontrollbehov samtidigt. Så jag kan nog inte profilera. Nej, du gör för många prickar. Du är 7 prickar nu. Mm, jag vill... Du gjorde det med flit, Kalle, för att jag skulle bli ett monster framför kameran säkert. Nej. Nu är det skitsamma. Nu har du blivit förstört. Men, ja. Det ser just jättefint ut. Ja, alltså, det är så mycket härliga, glada färger. Och... Men Kalle, sluta nu. Duktig. Sluta, Kalle. Vem var du i grupparbeten? Nej, men det beror helt på vem jag gjorde grupparbetet med. Jag är som du ganska dominant. Mm. Och vill ska på mitt sätt. Men jag tror att jag verkligen tydligt känner efter när jag är med en dominantare person. Men det, backar jag hellre. Det kan jag med vara, om det är någon jag vet så här. Men hon är ju faktiskt smartare än mig. Nu, är jag nu tar jag lilla... Nej, det är klart att du inte tänkte. Däremot så här, det här är viktigt för den här personen. Då är det liksom bättre för husfriden att den får vinna. Mm. Så jobbar ju du och jag till exempel. Vadå? Alltså jag tar ju aldrig några fighter med dig. Alltså, nu kommer det fram. Nej, men för att det är inte, för att det är inte liksom, det ligger så mycket mer känslomässiga värderingar hos dig. Runt paradrätten? Allt som du gör tillsammans. Och för du är en sån person mycket mer. Alltså, om du tycker något är viktigt, då har jag inte kommit på ett enda... Jag vet inte ett enda exempel på något som jag tyckte var så viktigt att jag var beredd att ta fighten. Förstår du? Mm. För att du har så pass... Starka det är väl också synpunkter. Att, men det är väl också för att du håller med mig? Jag håller, ja, inte alltid, men ja, alltså, ofta håller jag ju med. Nej, men jag... Alltså, jag får en stark vision och då kanske jag har svårt att ändra den sen. Och då är det hellre så här... Då gör jag det själv, den grejen. Exakt. Du har ju ett väldigt starkt ID. Det är ju det som gör dig till en så bra person. Men ja. Du kanske inte ska jobba med arbetsledning. Det är ju det som är grejen. Nej. Alltså, för att arbetsledning handlar ju om att inte... Alltid så här, nej men det jag tycker är kul kanske inte är det bästa för produktionen eller resultatet. Eller nej, jag ska nog inte jobba med arbetsledning. Utan, det kan jag säga på rak arm. För det är ju det som gör att du är så bra, att du tror så mycket på dina egna grejer. Nu blir det här samtalet att jag framstår så jävla ocharmig. Nej, men ocharmig. Alla tycker ju redan det. Alla tycker att du är den charmiga. Nej, men sluta, det handlar inte om charm. Och det är det du kallar. Det handlar inte alls om charm. Men jag kan inte orka vara en fjolla som bara, jag orkar inte det. Jag vill bara vara som jag är. Men du, det handlar inte om det alls. Utan det handlar om... Konklusionen är att jag ska inte jobba med arbetsledning. Det är väl jättebra. Du ska däremot kanske jobba med min personlighet, ett kreativt ansvar. Förstår du? Men det är inte nödvändigtvis kreativt ledarskap. Förstår du? För kreativt ledarskap kan innebära att alla är kreativa. Hänger du med? Medan du kanske snarare ska jobba med vision... Förstår du? Det är det jag säger. Jag har visioner. Na-na-na-na-na. För miljoner. Na-na-na-na-na. Och du kanske ska jobba med att andra se till att din vision bara går igenom. Hatar du mig, Kalle? Nej, alltså. Jo, Kalle. Nej. De tror det nu. Nej, men varför skulle de tro det? Vi har väl ingen dum publik? Eller hur? Vi har en väldigt förstående publik. Ja. Nej, de är jättesmarta. Exakt. Det är därför det provocerar mig när
när de kommer och bara, håll inte på att trycka ner Kalle. Fast jag gör ju det, i och för sig. Nej, men du trycker ju inte, du trycker ner mig med kärlek. Det förstår jag också. Ja. Men det blir ingen min paradrätt nästa år. Nej, men inte på det här sättet. Vi kommer att utveckla det. Något nytt. Det är kul. Jag hoppar. Men om inte det var matchen med en vision, då kommer vi gå tillbaka till Mustiga Mauri liksom. Ja, eller att det inte blir något. Varför ska du hota mig så här framför? Alltså, det här, det säger att han gaslightar mig. Han, kolla hur håret går så här som en ond kurva, som en ond dirigent. Du är en ond dirigent, Kalle. Men du förklär dig med ett leende och små plirande krusbärsögon. Och jag står i alla fall för att jag är en ond jävel. Du är inte... Det är värre att förklä sig själv. Men du är ingen ond jävel, kolla, du kan inte hålla på och koketera kring. Paradrätten, eller Nätter Darap som vi kallar det, för det är det baklänges och rött som ett namn. Jag ska träffa Nätter Darap. Nätter Darap för mig, Kalle, betyder jättemycket. Inte mig med. Och när du sitter inför tittaren och säger så här, det sista avsnittet, nej, kanske inte blir någonting. Det är gaslighting, Kalle. Kolla, du är ett psyko. Alltså, Kalle. Du. Snälla, stötta mig i detta. Jag vet att ni har, alltså, tycker att jag är jätteelak mot Kalle. Men ser ni hur han trycker ner mig i smyg med sig tjuvny? Nej, jag får det att tänka efter. Det finns möjligheter att göra det här. Inte dirigent, verkligen. Det finns möjligheter att göra det här jättebra. Det är redan jättebra, Kalle. Men vår psyken klarar inte att jobba så här som vi har gjort. Nej. Vi skulle haft en dokumentär vad som hände bakom kameran. Ja. Alltså vi gråter och skriker. Vilken bra dokumentär. Är det klart nu? Vi ser det, får man vila nu? Men nu ska vi ha istappar. Kolla. Lägg och vila. Oj, nu kom det is här på. Men om det är i Stockholm är det snör aldrig på jul. Snöskägg, vet du vad det är, Kalle? Lyssna nu, det är nästan lite E-frame där bakom. Det där är den känslan, kolla här. Skumma ligga stigarna där människobarnen går. Och tysta ligga stugorna med snöskägg på. Då kommer väl de hundra, då kommer väl de tusen lusseknäktar vandrande kring husen. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nazaret i Galileen till Betlehem i Judeen, Davids stad, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade, som väntade barn. Det är så långt för YouTube-format. Men vi vet ju alla vad som hände sen. Jesus barnet föddes i krubban. I stallets vrå, där hästen och kossan hade sin plats. Under den starkast lysande stjärnan. Ibland kan jag känna mig som Jesus barnet under den starkast lysande stjärnan. För vem är det? Jo, hon sitter här bredvid mig. Sluta, Kalle. Jag är inte i stjärnan. Jag är ängeln Gabriel som bär bud till dig med en stor glädje. En glädje för hela folket att Lambi här är med som rök. För det fanns inte, vi har inte så bra sponsorer. Vi har bra sponsorer, men inte så många. Så inte råd att ha bomull i år. Nej. Än känna något annat år. Vad är min bibel? Vad är min bibel? Självklart, Kalle. Jag är så glad att jag har en bibel från min konfirmation och så har jag en psalmbok från mitt dop. Va? Fint, va? Har du en psalmbok från 83 kvar? Nej, den här är mycket modern. Det här är gamla bibeln innan bibel 2000 kom med gamla översättningen. Ja. För att jag gick på konfirmationsundervisning 1997, men jag var inte redo för tron när jag var 14, så jag tackade nej. Va? Vadå? Formerade mig inte. Va? Gjorde du inte? Nej, det var inte. Annars hade jag kunnat se dig bära korset så här längs fram. Nej, det var alldeles för... Nej, det men var så mycket normer och det var så normkritiskt på den tiden. Aha, Kalle, vad spännande. Och den här psalmboken fick jag av min doppräst när jag döpte mig. Daniel Götzenhjelm, jag tror jag har ett visitkort här. Daniel Götzenhjelm. Ett visitkort från 1983. Nej, jag är döpt mycket senare. Va? Jag är döpt 2015. Va? Men sluta, du vet det här. Jag vet. Sluta spela så dåligt. Jag vet, men du sa det
jag hade glömt bort det. Och sen sa du det off cam. Så ville jag i scensätta var jag. Då, varför döpte du det 2015, Kalle? Berätta. Jag får nibbla på en sån här. För att... jag tycker religion är både viktigt och problematiskt. Ja. Problematiskt utifrån ett politiskt perspektiv. Jag tycker att kyrkohistorien har sina uppenbara brister. Och jag fokuserade väldigt mycket på den problematiken. Och sen det att jag har min egen tro. Jag är ateist och så. Och det är till viss del fortfarande. Eller så inte ateist utan har en väldigt personlig syn och relation till tro. Och därför så kändes det helt fel att gå med i en gemenskap när jag var 14. För det innebar då att jag behövde döpa mig eller nödöpa mig eller vad de kallar det för. Hade ingen döpt dig innan? Nej, för mina föräldrar är ateister. Och jag ville helt enkelt 2015 bli medlem i Svenska kyrkan för jag tycker att de gör ett bra arbete. Sponsrat. Och sen tror jag också att en viss typ av tro bygger lite på kollektivitet. Inte att alla ska tycka samma, inte att alla ska gå åt samma håll, men jag tror att bön är en samverkan. Jag kan sitta och be hemma mycket också, men det finns något i samverkan och kraften, den gemensamma kraften. Jag tror inte tro behöver vara gemensamt, utan det är väl det kulturella inom ett trossamfund. Ja. Så ser jag det i alla fall. Ja, fast den är jag inte så intresserad av, jul och sånt. Så du menar när du ber, kopplas du upp till en gemenskap, eller vadå? Ja, men så här, jag tror så här, ritualer har vi alla. Mm. Särskilt i dessa tider, du vet. Self-care, ta hand om din kropp, gör din morgonyoga, du vet. Så här, alltså, den typen av ritualer har vi ju, ja. Individualiserade. Men kollektiva, alltså gemensamma ritualer, är ju vad hela religionen bygger på. Alltså vi ses i kyrkan, vi tar en gemensam nattvard, eller i moskén för en del, eller i synagogan, eller på andra, i tempel någonstans. Det vill säga att vi samlas och så gör vi något tillsammans så vi känner en gemenskap i den liksom gemensamma ritualen. Så jag tror mer ritualen än själva traditionen. Traditionen är ju ritualen över tid. Det är egentligen samma sak. Och vad är det du tilltalas av? Ritualen. Mer egentligen än traditionen. För traditionen kan bli så cementerande om det liksom ska vara samma i flera tusen år när samhället förändras. Jo. Sånt. Det finns något farligt i det. Men vad spännande, Kalle. Vad kul att du döpte dig så sent. Varför pratar du inte om det så ofta? För att jag tycker att det är lite problematiskt med vårt samhälleliga syn på tro generellt. Alltså av vissa grupper så uppfattas man kanske som att man ska liksom behöva försvara hela den kyrkohistoriska massaken och förtrycket och så vidare och så vidare. Och eftersom jag har en väldigt liksom individualiserad och liksom, hur ska jag säga, agnostisk relation till tro, så jag kan jag vara rädd att den liksom kristna samfundet ser mig bara som en ateist, eller vad man ska säga. Jag är rädd att troende eller traditionell troende liksom ska tycka att man inte tar saker på allvar, att man inte är seriös. Och så är jag rädd av hela liksom den ateistiska världen, att de tror att man är liksom en fundamentalistisk att det är så svart och vitt, att man är antingen eller, och jag tror inte så mycket på det. Nej. Tror du på Gud? Gud, vilken svår. Vad är Gud? Nej, men jag är från bibelbältet, va? Så där får man ju mycket med bröstmjölken. Och där är alla med i kyrkan, fast man är många ateister och bara... Det är väldigt jag upplever det så, ganska politiskt. Man sitter i kyrkorådet eller... Alla har ett finger med i någon kyrka på något sätt. Men jag känner mig dragen till kyrkorummet och ritualerna och texterna och sånt. Och då kan man säga att vi har helt precis diametralt motsatt relation till tro och religion. Varför? Eftersom du pratar om tro för dig är familj, trygghet, uppväxt, något du har fått. Ja. Där du inte är så intresserad av själva liksom värdegrunderna och liksom det djupare värdet eller det filosofiska. Utan mer så här, handlingar, gemenskap och sånt. Ja. Medan jag kommer från en superateistisk miljö där jag ser nästan hotfullt att prata om min tro. Jag som vuxen har valt ett synsätt på livet för att det berikar mitt liv som vuxen. Alltså så här, jag förstår. Vi har ju jag är ju helt ointresserad av att folk ska veta eller tro något åt det ena eller andra hållet. Ja. Så du är intresserad av kristendomen, men det är därför jag frågade just den frågan. Tror du på Gud? Men det är jättesvår fråga.
Nej, var då jag eller nej? Det är inte, svart eller vitt? Det är inte agenda, Kalle. Men jag ber ju ibland. Jag ber ju ibland. Jag måste inte svara på om jag tror på Gud. Nej. Men jag nej, tror okej, på något, jag tror på något större. Fråga? Jag är inte... När man dör så dör man i kistan. Om man nu vill dö i en kista. Eller begrava sin kista. Jag vet. Oh, det, jag tycker det är typ lite jobbigt att prata om. Det blir så här okej, för... Men, om jag frågar så här så det inte blir så personligt. Vad är Gud för dig? För, då vill jag bara flika in. Ja. För mig, jag kan ju säga vad jag vill. För jag har inget ansvar. Möjligtvis det faktum att jag är en medlem av ett trosamfund. Mm. Men i min bakgrund har jag inget ansvar för vad Gud är. Nej, men Gud är det jag vill. Men det kanske är jättesvårt att säga om man kommer från bibelbältet. Men jag kommer inte från en kristen familj. Jag vet det. Men det kan ändå vara känsligt. Liksom. Ja. Så nej, vad är Gud för tror, Sofia Dalén? Jag tror inte det är så känsligt. För mig är det något så här diffust. Det är som något stöd. Vi lever här. Sen är det någonting här uppe som går så här. Jag försöker bara beskriva. Det är som en hinna typ, eller ett större så här. Jag vet inte. Avicii Arena liksom. En kraft. Alltså det är inte en person. Det är inte en man. Eller så. Är det något externt eller internt? Både och. Både och. Och jag får klia utbrott av och prata om sånt här. Men om jag frågar så här då. Fast bara. Jag börjar med att läsa julevangeliet och bara där känner jag mig trygg liksom. Men... I texten, i det tryckta ordet. All poesi, bra poesi. All bra content, även på YouTube. All bra litteratur, film, serier är ju religion när det är bra. Så ser jag på det. Det är ju så det är. Att det blir det är inte en... trosamfund nödvändigtvis. Nej, men att det blir en större... Men Gud finns i en bra bok. Och på YouTube. Och nu får en... de emot det, Kalle, tror jag. Härlig. Gud är mysterium, kännbar i inre rum. Djupaste hemlighet, störst är av evighet. Gud är förlåtelse hos den som allting vet. Gud är mysterium. Hörrni, mina moden. Vad blev det här, Kalle? Nu ska du ställa mig frågor bara. Tror du på Gud? Är Gud inne eller ute? Är Gud intern eller extern för dig då, Kalle? Svara på den du om det är så. Mest intern. Men absolut både och. Men absolut mest intern. Ja. Från vår lilla kyrka. Till lilla rövhår. Så önskar vi er alla en riktigt god jul. Det här var det sista avsnittet någonsin. Om Kalle får bestämma i alla fall. Ja, och det kan vara så att vi ses igen. Men sluta! Om Gud vill. Ja, inshallah. Sluta, Kalle. Om Gud vill, inshallah. Ta tillbaka det där. Nej, men jag tar inte tillbaka något. Nej, okej. Okay. Vi har... Du, det kommer bli jättebra. Det kommer bli till det bästa. Jag ser fram emot en spännande framtid med er och med Sofia. Och jag med, Kalle. Man behöver inte tro på Gud eller man behöver inte vara religiös. Det blir väldigt kristet här, känner jag. Jag skäms. Vem är det som har sett upp? Vem är det som har designat settingen? Är det vem är det som har sponsrat avsnittet? Jo, Svenska kyrkan. Nej, vi ljuger när vi säger så. Tack för att ni har kollat. God jul och gott nytt år. Vi älskar er. Vi ses, det kan vi lova. Frågan är hur? Broder. Tack för de här två åren. Sluta din jävla idiot, jävel. Hej då. Vet du att Reidar Dahlén är min morfar? Varför stavar han sitt namn annorlunda då? Han vill inte förknippas med paradrätten. För han hatar dig, Kalle.